När Pyttan fyllde sina 70 år i år, då var det fest för henne som ni nog förstår. Började i åtta med en kaffetår och hjärteliga gratulationer. Och Börje var givet, han var förstås den som med första tårtan kom. På den stod det skrivet med hjärteliga gratulationer. Sen var en ständig ström från 8-82 när några genast kom och andra skulle gå. Alla höll om tal och alla slutade så med hjärteliga gratulationer. Från Jo och från Skara, från Värnamo och Lund och Sveg och Östersund och från Gällivara med hjärteliga gratulationer.